Nej, men god dag på dig, jag tänkte att vi skulle ta och eh, prata lite grann om sakerna som vi hittade i kapitel 3 i boken av Montata Harfaraon och Lars Hornberg i boken Introduktion till HTML och CSS. Det fanns ju återigen mycket bra saker att lära sig i det kapitlet och några av <kör> de sakerna skulle jag vilja prata lite mer om i alla fall. Det var ju tre viktiga termer som togs upp i den här kapitlet. Element, taggar och attribut. Jag tänkte vi tar och pratar lite grann till om vad de där tre är för något. Vi börjar med ett element. Elementet är det vi ser på skärmen här. Man använder element för att definiera, det, för att definiera avgränsande områden på en sida helt enkelt. Och, eh, det här avgränsas både med avseende på strukturen på sidan och på innehållet på sidan. Eh, de här elementerna är egentligen inte skiftlägeskänsliga, det vill säga att om du skriver med små eller stora bokstäver namnet på dina taggar, i det här fallet A-taggen, om du skriver ett stort eller litet A, det spelar egentligen ingen roll. Men, vän och varning: man skriver alltid taggar med små bokstäver så har ni hört det också. Elementerna har, eh, ja, de har namn och de har värden och de har innehåll. Vi har en starttag och vi har hela shotteballongen så att säga som då bildar vårt element här. <hör> så element var den första grejen. Det finns två sorters element. Det finns vanliga element och de vanliga elementen har en starttag och en sluttagg. Om vi har en sida till exempel med en rubrik på så kan vi då säga att här börjar rubriken och här slutar rubriken. Här börjar ingresstexten och här slutar ingresstexten. Andra sortens taggar som vi har är de taggarna som är tomma element. Taggar som av förklarliga skäl inte börjar eller slutar direkt utan snarare, ska vi kalla det, existerar. En radbrytning till exempel BR-taggen. Den börjar och slutar ju egentligen inte någonstans. Den bara är ett radbrytstecken. <laughs> en bild på samma sätt som en br taggen bild börjar och slutar inte. Den existerar snarare. Så det är de två varianterna av element som vi har. Det är de som är vanliga element och de som är tomma element. Okej, nästa sak som är bra att eh, ha med sig eh, är taggar. En tagg är någon form av instruktion och vi ger den här instruktionen som i form av en starttagg och en sluttagg. Framför oss här till exempel har vi taggen P som står för paragraph och eh, det är med hjälp av sådana här element alla, vi använder element för att liksom bygga upp våra element med hjälp av taggar. och De här taggarna det är de som är själva basen på webbsidan. I det här fallet så har vi en p-tagg, det vill säga här börjar en paragraf. Paragrafen har ett visst innehåll, löptext normalt sett. Och sedan så har vi en sluttagg, Vi ser att det är en slut på grund av att det står en snedstreck och så bokstaven som vi började taggen med. Så om vi börjar ett stycke med p så slutar vi den med snedsträck p. Ett exempel här har vi på en starttagg och en sluttagg. Här har vi en liten kort webbsida som innehåller en bodydel med en p-tagg och p-taggen slutar så vi har en start och ett slut på vår p-tagg. Ett annat exempel där vi har någonting som bara har en starttagg, till exempel en image som vi hittar under bodydelen av dokumentet. IMG står för image. Image har en bara en starttagg så att sluta. Den börjar och slutar inte utan den bara existerar så att säga. <kör> Vidare så har vi nästa sak på listan och nästa sak på listan är våra attribut. Attributen använder vi för att ge ytterligare information om ett element. Till exempel i det som vi har framför oss här så har vi då en länk. Den här länken inleds med starttaggen A. Den <coughs> avslutas med taggen snedstreck A. Det ger mig att det är en tagg med en starttagg A och en sluttagg snedstreck A attributet i det här fallet som det heter href eller hyperreference ger då en indikation på vad målet med den här vart länken går till. A-taggen är ju en länk och med hjälp av attributet href så kan vi då bestämma vad är målet för den här länken. Vart kommer vi helt enkelt när vi klickar på den. Attribut och attributnamn och attributvärden också för den delen skriver vi alltid med små bokstäver. En bra sak att komma ihåg är att attributvärden, till exempel i det här fallet målet som vi vill att man ska komma till om man trycker på länken, skriver vi alltid inom dubbla citattecken. Eller kaninöron eller vad vi vill kalla de små gynnarna som vi har till vänster om bokstaven B och till höger om det sista L i det här fallet. Så nästa grej att lägga på huvudlistan är att vi kan ha då flera stycken attribut på en tagg. Låt oss säga att vi ska ha en bild. På en webbsida. Eh, taggen för bild är IMG. Det räcker ju inte att bara säga IMG. Vi måste även berätta vilken bild som vi vill använda. Image. Och där får vi ge då attributet source eller SRC. Som då berättar vilken bild är det vi vill visa upp. Och för att följa v 3 cs standard och göra det här WCAG-kompatibelt, det vill säga för att följa helt enkelt v 3 c standard, så varje bild måste ha en alt-text med sig. En alt-text, vi kommer att prata mycket mer om sådana saker senare i kursen, men vi kan väl lätt säga nu i alla fall att alt-texten är den text som dyker upp när du hovrar över en bild. För seende personer som surfar på en vanlig webbsida så är ju inte alt-attributet superviktigt. Men vi ska absolut inte glömma av att webben är till för alla. Oavsett om man har eller inte har någon form av funktionsnedsättning. Om vi inte kan höra eller om vi inte kan se webben är till för alla, inte bara folk som kan se och höra så att säga. Många använder andra enheter än bildskärmar för att besöka webbsidor på. Många använder andra saker än tangentbord och mus för att kunna besöka webbsidor. Det är viktigt när vi gör webbsidorna att se till att webbsidorna är tillgängliga för alla människor. Webben är till för alla helt enkelt. Allt attributet är en av de sakerna som gör att jag kan då få reda på vad är det för bild, även om jag kanske inte kan använda ögonen för att titta på bilden. Det här var lite exempel inledningsvis och jag tycker att vi kan väl ta och hoppa in i vår kära kodmiljö och titta på ett par korta exempel på det här. Här har jag en stycke text som jag har skrivit. Tre rader blev det i alla fall i min webbläsare. Jag sparar filen Ctrl S, hoppar till webbläsaren Ctrl R och texten ser ut på det här sättet. Jag vill använda mig av ett tom tagg för jag vill ha ett radbrytstecken så att texten ser ut som om den gör på skärmen. Så jag skriver en BR. BR ger mig ett breaking Rule ett radbrytstecken. Jag skriver in BR och trycker på spara-knappen. Till webbläsaren och reloadar den och jag ser nu att jag har fått radbrytstecken här. Observera nu att om jag då skriver min kod på en enda lång rad. Här har vi en lång rad med text och tittar jag i webbläsaren och reloader webbläsaren så har jag radbrytningar i min text. Anledningen till att jag har radbrytningarna är alltså inte att jag har radbrutit eller inte i min HTML-fil utan att jag har lagt in en tagg som säger radbryt den här texten. Jag tar och gör så där så det blir lite tjusigare. Vi har alltså en bit text som vi kan då radbryta. Om vi ska då använda ett exempel där vi har både en start och en sluttag. Om jag skriver bokstaven P så får jag en starttag Och här har vi ett litet exempel på saker som Visual Studio Code hjälper mig med. När jag skrev en starttag fick jag automatiskt en sluttag. Tack för det, Visual Studio Code. Hur många gånger har jag missat den här sluttaggen? Det vet jag inte. Okej, okej. Jag kan då i den här taggen skriva in någon text. Till exempel. Detta är en paragraf med lite text. Spara det där. Då. Hoppa till webbläsaren och titta. Och här får jag då en paragraf med lite text. Så. <clears throat> vidare så kan jag då göra fler saker. Här och vet tomt element. Här har vi ett element med en start och en sluttag. Vi kan väl göra en länk också. Jag skriver a href. Nu anger jag ett attribut också. Jag vill skapa mig en länk till exempelvis https kolan slash slash www.hv.se. Så jag anger ett attributnamn här som är href. Jag anger ett attributvärde som är målet för en viss länk. Och jag vill berätta ett innehåll för den här också. Exempelvis länk till Högskolan Väst. Så. många J är det i högskolan? Många L är det i länk och det är faktiskt en länk så. Sådär, nu har vi skrivit ett litet text till. Jag hoppar över webbläsaren och trycker reload och ser att jag har då fått en länk här. Jag kan trycka på länken och eh, ta mig vidare till högskolans sida. Så, där har vi ett exempel på en tagg som har en starttagg. Den har en sluttagg. Den har ett attribut och den har ett attributvärde som är då i det här fallet då vart ska länken gå? Vi kan väl ta och göra ett exempel med en bild. Jag vill ha en bild här. Jag skriver img för img är min bild. Så sparar det där kommer det någon bild. Jag trycker på reload. Nej ingen bild. Jag måste tydligen berätta fler saker. Jag måste berätta ett attribut som heter SRC. SRC berättar vilken är källbilden som jag vill använda mig av. Det finns någonting i en mapp som heter Images och den heter Coffee. Om jag nu sparar det här. Jag kan dra ut här och titta på hur... Nej, jag har inte öppnat mappen. Jag har i alla fall tillsammans med min kod vi här så har jag en mapp som heter Images och i mappen Images ligger en bild som heter Coffee. Så kodexemplet som jag har just nu på skärmen i den så finns det även en mapp Images och i den mappen finns bilden. Så. Jag har nu skrivit det där och sparat. Jag hoppar till webbläsaren och reloadar och där kom en bild på en kaffekopp med någonting i. Men observera nu. Om jag inte kan se webbsidan med hjälp av en bildskärm och ögon så kommer jag att behöva en alt text för att kunna få reda på vad bilden föreställer. en Av den anledningen så skriver jag allt är lika med och nu ska jag beskriva bilden med ord. En vit kaffe Kopp med skum i form av ett hjärta. När man skriver alt så ska du skriva alt på ett sånt sätt som du hade använt för att beskriva för någon annan person vad bilden föreställer. Om du till exempel har en kopp framför dig, liknande den koppen som vi har framför oss här. Om du ska beskriva det där bilden för någon person via telefonen till exempel. Om du säger kopp, då förstår ju troligen inte mottagaren vad är det för typ av kopp? Mottagaren får ingen extra information. Mottagaren kan bara föreställa sig en kopp helt enkelt. Om du däremot använder ett mer beskrivande, till exempel säger en vit kaffekopp med skum i form av ett hjärta, då kan mottagaren av den här bilden skapa sig en ganska okej okay uppfattning av vad bilden föreställer, trots att man kanske inte ser bilden av olika anledningar. Så alt-attributet ger vi alltid till bilder och det vi gör i Alt attributet är att vi beskriver vad bilden föreställer som om vi hade pratat i telefon med en person. Och det där var saker och ting som jag ville prata lite mer om i den här modulen. Jag tackar för mig, hej på svejs.